Alla ska vara med. Så det är därför vi är här idag. Tack! Tack Birgitta och Camilla. Jättebra. Har vi fått en bakgrund? Och låt oss då, alltså vi har alla ett behov av att tratta ner det här och få någon slags konkret exempel hur det skulle kunna se ut. Låt mig ge ett väldigt personligt exempel som jag har erfarenhet av hur bra det kan bli när man får växla upp det lilla sammanhanget med ett samarbete mellan det offentliga och det ideella. Jag tillhör på fritiden en liten baptistförsamling som finns inne i centrala Göteborg, mitt inne i centrum i Göteborg faktiskt. Och det var ett väldigt trött sammanhang för sådär 10-15 år sedan. Medelåldern var uppåt 70, man hade minskat medlemsantal i 40-50 år sträck faktiskt varje år. Man var väldigt trötta, man hade också väldigt tjocka murar mot omgivningen. Det var så illa så inte ens taxichaufförerna hittade dit faktiskt, fast de hade adressen. Och då i det läget, då kom det en fråga, jag tror den kom från Räddningsmissionen. Och de tyckte att det var mycket jobb med hemlösa i Göteborg. Och på den tiden var det så att politikerna, vissa grupper av politiker sa att det är inte så stort problem med hemlösa i Göteborg. Men det tyckte de i Räddningsmissionen. Så de ställde en fråga till den här gamla församlingen. Kan ni tänka er att upplåta er tomma källare så att vi kan ha ett café där? Och då öppnade ett café för hemlösa i centrala Göteborg. Och då kom det massor med hemlösa dit. Det var så 100 personer där på kvällarna. Det kunde vara 50-60 personer som sov över där på madrasser. Fast man egentligen inte fick det på nätterna, kalla vinternätter. Och det här vitaliserar församlingen något oerhört. Vi kunde alltså se gamla Marta, 91 år. Hon tog färdtjänst dit på kvällarna, 3 kvällar i veckan ungefär. Och hon var egentligen inte någon social talang. Så hon satt och bredde mackor där 3-4 timmar tills hon inte orkar längre. Och då ringde hon på färdtjänst igen och så kom färdtjänst och hämtade hem henne. Och det gjorde hon faktiskt ända fram till hon dog. För att hon satt där en torsdag kväll och sen kände hon sig lite dålig och åkte hem. Och sen några dagar senare så hade hon dött. Och där kunde vi se Eivor, 78 år, som var gammal sjuksköterska. Och hon idkade då fotvård för Göteborgs i särklass smutsigaste och mest illaluktande fötter. Och det var liksom fila naglar och det var tvätta fötter och det var alla möjliga grejer. Och för kommunen var det ju här väldigt så här ögonöppnare. Titta vad många hemlösa det finns. Och de betalade då 4 tjänster ungefär, har de gjort ända till nu. Och så har alla de här frivilliga volontärerna från församlingen fyllt på då. Och det här ledde till massa saker. Det så var det ju liksom för församlingens del, man var oerhört vitaliserad. Man blev helt plötsligt känd. Taxichaufförerna hittade hit och många andra människor också. Man är många fler medlemmar idag. För politikerna, man såg det här. Man gjorde, som bland annat utifrån det här, blev det många andra åtgärder och härbergen och mottagningssätt och så. Och satsade på ett helt nytt sätt. Det blev en debatt, politisk debatt i stan. Liksom, det syntes i massmedia. Och för alla hemlösa naturligtvis. De fick helt nya möjligheter att komma någonstans. Så det var en väldig vitalisering för alla parter. Och på det här sättet kan vi då växla upp genom den här överenskommelsen. Man samverkar, man hjälper varandra. Vitalisera föreningslivet, vitalisera kommunen, hjälpa de utsatta på många olika sätt. Det är det jag tror vi ska bära med oss i det här arbetet. Det kan kännas abstrakt, det känns övergripande, det känns långt ifrån så att säga, verkligheten. Men det finns en kraft i det som kan bli hos alla era verksamheter och hos det offentliga. Så låt oss gå ut härifrån, vara kreativa, fundera, jobba vidare, så skapar vi något riktigt, riktigt bra. Vi bygger Västra Götaland tillsammans. Tack så hemskt mycket för idag.